Hej! Välkomna till Re-Academy, avsnitt 11,5 kan jag kalla det här faktiskt. I och med att vi ska fortsätta prata lite om ekolod och ekolodsinställningar. Många gillar också att pilla med ekoloden med gainen och brusreducering och sådana saker. Och det är också superenkelt att hitta vart man gör det här på Axion-skärmarna. Är man inne i ekolodsbilden så längst ner till vänster har du en liten ikon som ser ut som tre stycken reglage. Trycker du en gång på den, så får du upp en meny här på höger, så kan du sätta då intensitet, höja och sänka den. Ytfilter, gainen kan du ställa här också väldigt, väldigt simpelt och enkelt. Eller så kan du bara ställa alla till auto. Superenkelt!